Vad händer? Vi ska spela Pokémon Go. Ska du det? Jag kan inte gärna säga att vi ska hämta en klocka för 40 000. Jag ska hämta min klocka när den har varit på service. Och då tänker vi så här, men varför har du en klocka på service? Därför att det är en Breitling, den måste skickas till Schweiz. Kan du berätta lite om klockan då? Ja, den är emergency heter den. Jag vill, men kan du show me features? Ja, du kan, jag kan nej det kan jag inte göra. Vi kan inte visa dem, men du kan berätta om dem sen. Jag kan visa klockan sen när jag hämtar den. Jag sätter oss i bilen först kanske. Det roliga är nu att vi är i Göteborg nu. Ja, nu är vi i Göteborg. Hur visste du det? Jag bor ju här. Ja, där. Jag är content. Jag tänkte att vi stiger in till stan nu och hämtar klockan och så spelar vi lite Pokémon Go. Ja. Var ska vi? Ja, du ska köra... Kan jag köra dit? Nej, jag kör. Är du säker? Ja, du kan... jag kör den. Fuck bror, det här är bara ångest när du gör så här. Kolla han körde. Ja. Ja, kör höger istället. Jag får inte köra vänster. Kör höger. Jag vet hur du ska köra. Ska du köra höger nu? Kör höger. Det här är det mest stökiga jävla... Vad händer här nu då? Får man köra ens? Det vet inte jag. Nej. Nej. Det kanske man inte får. Nej. Kör också. Då kör vi rätt fram. Jag ska bara lägga lite pengar med hjälp av mitt kort här. Och sen vi... Fan, vi parkerar bilen man. Du vet. Vad ska jag säga? Det finns inte så mycket intressant att säga om det. Vad gjorde ni i Göteborg då? Ja, vi parkerade bilen. Okej, coolt. Lite kuriosa här nu då, gott folk, medan jag står här och betalar för min bilparkering. Nej, försvinn inte nu. Kom tillbaka här. Nej, du, kameran åt rätt håll, bror. Titta på mig. Titt på mig, sa jag. Titt på mig. Så, ja, så bra där. Där ja, bra. Lite kuriosa nu medan vi står och parkerar. Jag stod här och, med en annan bil en gång i tiden. Och så stod jag här en dag och sen när jag kom tillbaka så hade någon kraschat rutan. Nu är du borta, nu stämmer du inte ens med längre. Fan också, du filmar ju allt annat utom mig. Jag blir så förbannad. Så nu har jag fått betala den här skiten, nu går vi. Så det var glas överallt, i hela bilen. Jag tänkte att jag hade tappat någonting eller att jag hade någonting viktigt i bilen. Det hade jag inte. Det var bara skit. Så därför undrar jag så här, varför nackar de min ruta, du vet? När var det här? Det här var 6 år sedan. Åh jävlar, vänta. Håll i den. Ta kameran. Ja, en lite kuriosa här då medan vi... Han tappade den. Nej, vet du vad han försökte göra? Döda dig. Nej, han försökte spräcka nöten så att han kom in till den. Fåglar är inte dumma, vet du. Ska du ta sönder något här nu? Det är så roliga så. Biten som kommer här. Ja. För mig i alla fall. Åh oh, jävlar. Halva den kostnaden där är bara för att jag råkade stöta emot en kant och flärpa av den plastbiten där. På riktigt? Ja. Nu går den på. Ha. Nu går den på. Det var... Vet du hur länge som det var? Ser du? Det är 7... Det är 8 månader sedan på den här sist. Det var länge sedan. Vet du hur det känns? Berätta. Jag har gått ner lite i vikt. Ja, det är sant. Oj, den är slapp. Den är så slapp. Ja. Jag funderar på om jag måste fråga honom om de kan ta in den attack. Jag ska inte säga att det var ett förslag, men han sa att det hade varit en cool sak att se på kamera. Ja, om man drog den. För den var tillfällig. Alltså, Breitling Emergency säger ju så att när man drar, det finns en liten antenn i den, så man kan dra ut den antennen, då börjar en frekvens i klockan pipa, eller ja, det är en frekvens som skickas ut då. Och eventuella flygplan som skickas, eller som flyger över det området kan snappa upp den signalen, därav emergency. Och då blir det ju, det är ju typ ett SOS som går ut, typ nu, oh shit, nu är det någonting som är galet. Och den klockan är ju då reggad på serienummer som är reggad till ett nummer. Så den frekvensen är ju då... då vet de att det är någon, då vet de mer eller mindre att det är jag eftersom jag har reggat på den numret. Så det är inte så att jag har en egen frekvens, men det är väl antagligen... Jag vet inte exakt hur det funkar, men det är väl antagligen så att det går ut en signal som är mer eller mindre till min klocka. Eller bara den frekvensen, oavsett så är det någonting som händer. Jag får ta in den på en halvtimme bara. Okej, okay. Vi går runt bara här. Jag ska ta ner ditt namn också, så du kan hämta ut klockan sen också. Ja, det blir en inlämning igen. Ja. Vi kom inte ens ut ur butiken innan vi var tvungna att gå in igen. Eller ja, innan vi var tvungna att vända om. Varför då? Vi har ju gått ner i vikt ju. Ja. Så klockan är ju för stor för min handled, så den gick ju snurra där ett helt varv runt handleden. Ja. Så de är tvungna att ta bort en länk.
Så det är klart om en halvtimme. Okej. Okay. Ska vi gå till trädgården så länge och köra? Det här var en Pokémon-video. Jag spelar in här. Ja, spelar in. Glöm inte att synka. Check, check. Sync, sync. Åh, nej. Det spelar ingen roll. Vet du vad? Vet du vad vi ska göra idag, gott folk? Ja, vadå? Vi ska göra alla i hela Slottsskogen en tjänst. Trädgården. Vi ska lägga lures, alla lures vi har, alla lures jag äger och har, ska jag dunka ut i Slottsskogen. Ja. Det är ingen som kommer använda dem, men det gör ingenting. Men nu gör vi alla en tjänst som går här. Det är trädgården, säger jag. Ja, men vad sa du då? Slottsskogen har sagt två gånger i dag. Gott folk, vet ni vad vi ska göra idag? Vi ska göra alla en tjänst. Vi börjar med den här första här. Oh my god. Fan, de låter. Ja, men det faller ju grenar och grejer. Ja, jag hade tre lures. Jag hade tre. Jag måste köpa mer. Nej, inte köpa. Kan vi inte bara branda den här videon som lägger ut 25 lures i trädgården. Fan vad det låter. I trädgårdsföreningen. Ja. Jag gör det. Jag köper lures nu. Jag ska vara snäll mot gott folk här i stan. Ser du? Det gick bara att köpa 8 lures. Ja, men då tar vi 8 gånger 2 då. Men det tycker jag som jättebra det. 17 lures att lägga ut här. Så vi planerar ut en rackare där. Kan du planera ut dem? Jag menar plantera ut dem. Du planterar ut dem direkt? Ja. Så att det går samtidigt då? Jo, men jag kan plantera ut dem först. Okej. Okay. Men det finns ju 3 pokestopp här så vi kan plantera ut dem. Sen, gott folk, så ska vi göra något väldigt intressant idag. Berätta. Vi ska fånga en ny Pokémon. Nej. Vi har 2 stycken Magikarps här. Ja. Magikarps är ju essensen av Pokémon kan man tycka. Ja, lite det, så. Det är det som alltid var back in the days. Det var det. Oh, en Magikarp. Undrar om den blir hög i CP och då kan jag eventuellt evolva den till en Gyarados. Problemet var att det var ju aldrig speciellt bra Magikarps. Har vi tur gott folk? Nej, det har vi inte. För att jag behöver många godisar. Det går inte. Vi glömmer det. Evolva någonting? Ja. En val. En val? Ja. Valikar? Nej, en sån här rackare. En Whalemur. Aha. Whalemur. Jag fick en ny Pokémon igår. Alltså? Ja, som jag inte spelade in. Nej. Det spelar ingen roll. Det är absolut inte ovanligt att du glömmer att spela. Men ibland vill du spela Pokémon Go utan att ha... Ja, utan att spela in, ja. Inspelningspressen. Ja, faktiskt. Nu ska vi se. Jo, banne mig! Kan du tänka dig? Idag har vi lite tur faktiskt. Jag har 392 Whalemur-godisar. Jag behöver 400 Whalemur-godisar för att evolva fram the big boy. Så jag tänkte vi skulle ta och göra det. Så då gör vi så här gott folk. Vi går in på våran Pokédex. Går upp på lilla sökmotorn här. Så söker vi efter Whalemur. Här har vi den. 922 i CP. Och hör och häpna. 100% är den här Whalemurn. 100%. Så då tar vi den här lilla rackaren här. Maler ner den i godispressen. Mm. Så. Sen går vi in i våran... items, går ner till Rare Candies, letar upp Whalemur, lägger, vi behöver 7 stycken, vi tar 8 bara för lite YOLO och så. Så gjorde vi om 8 stycken Whalemur-godisar, eller 8 Rare Candy-godisar till Whalemur-godisar. Nu kan vi gå in på Whalemur, och nu gott folk, nu ska vi göra det som jag sa förut, vi ska fixa någonting nytt i Pokédexen. Oh. Det var länge sedan. Blir han ny då? Vet du, vi hade ju snack förut. Ja. Ser du att jag mår lite bättre nu? Ja, det gör du. Ja. Det kändes som det var bra snack. Det var bra snack. Det tog för jävla lång tid. Oekonomiskt, men det var bra. Ja, men. Ah, här är en rackare till. Det var Magikarp, det var inte shiny. Jo, vet du vad jag fick igår? En shiny seal. En säl? Vänta, jag ska visa den. Det är viktigt, gott folk. Här har vi den, kolla. Seal, shiny. Den är så guldaktig. Wow. Jo, det var det vi skulle göra nu. Gud, gott hjälp mig. Gud, gott folk. Berätta. Gud, hjälp mig. Vänta. Det jag sa förut var att vi skulle göra någonting nytt i den här videon. Mm. Inte nytt i den här videon. Vi skulle skaffa en ny Pokémon i den här videon. För det finns väldigt många Pokémon som jag inte har. Ja. Tråkigt nog. Ja. Pokémon är ju väldigt efterfrågat fortfarande. Det är det. Det tycker du är skoj. I alla fall, den här rackaren fångade jag i den 11 juli 2018. Kommer du ihåg det? För du var med. Ja. Här? Nej, du var med när jag fick den här. Ja, men gott folk. Du var med och filmade när jag sa så här. Så nu ska vi ta i bollen den här rackaren. Är du redo för detta? Det är dags så. Nu ska vi se vad som händer med världen.
Jag måste sätta på ett ägg här först. Jag har inte tagit äggen. Nej, jag har inte tagit äggen. Nu, är du redo för detta nu då? Berätta för mig. Whalemer 100%. Wow. Va? Nej, jag ska. Åh, det är en zeppelinare. Nej, det är en val. Gud, vad stor han har. Han har de största framtänderna i... Oj. Är det en sån kaskelottval eller? Jajamän. Kaskelottus. Ja. Vad heter han då? Han heter inte Whalemer i alla fall, det kan jag säga. Nej, han heter inte Whalemer 100%. Hoppas inte. Vad heter han då? Chigorita. Whale Lord. Ja, det är bra. Ja, det är... Det är Waylord och Lord Whippet Whippetson. Mm. illa. Ja, vi måste i alla fall döpa den här. Waylord 100%. Så, nu har vi... Vänta. Vi håller på att glömma det här nu. Ja. Plocka items. Lägga ut lures. Vi gör ju ändå detta för befolkningen här i Göteborg. Ja. Varje gång jag lägger ut en lure så poppar upp en ny Pokémon. Det gör det, direkt. Ja, det gör det. Det är helt sjukt ändå. Ja, helt absurt. Det som är lite intressant här är att där vi la ut lures precis... där borta, Där har det dykt upp en Team Rocket Pokestop nu. Oh. Ny lör här. Ska vi ta en mossig lör eller ska vi ta en magnetic? Magnetic. Vi tar en vanlig lör. Skiter vad jag säger. Ja, det är som vanligt. Tror du att vi kan hitta några likasinnare här ute nu? Vet du vad det som är galet? Det känns som vi är yngst här ute. Jag tror det. Vi går vår dagliga walk här i Pokémon-rundan i trädgårdsföreningen. Det känns som vi är yngst här. Ja, men det är okej. Okay. En lör till. Woo! Hörde du att jag har tonat ner skriket? Ja. Det kommer målden nu. Man bara slutar skrika på YouTube. Jag ska börja med det igen. Det var roligt faktiskt. Tycker du det? Åh, ett ägg. Oj, berätta mer. Va? Hur stor chansen och? Ja, ganska stor för det är inte så många i 2 kilometer. Men tänk om det här blir 100% nu. Ja. Ja. Tänk på nu att det var 100% shiny. Det hade inte varit bra. Nej. Men vad blev det då? Ja, det blev bara en... Nej, det blev inte en 100%. Det blev skräp. Ja. Puh! Ett tillägg? Jajamän. Ja, men du skojar. Nej, men jag satte en massa äggningar på kläckningar igår. Nej, i morse. Ja. Den här är fan en meny. Jag menar, den här är bara en meny. På ett svära, för det är YouTube. För det är många barn som kallar. Var den ny? Den är ny, ja. Tejpig heter den. Jag gillar bakgrunden här. Tejpig. Den är eldig. Kolla nu. Det var inte bra. Det är bara svänga han i återvinningscentralen. Vet du vad vi gör med han? Vi sparar han för att det är faktiskt den första tejpiggen jag har fått. Det blir bra, tror jag. Oj, det är så grönt och fint här. Är det det dock? Nej, det är absolut inte bra. Det ser ut som en scen från Vikings. Men kolla på gräsmattan. Den är fin. Den är väldigt grön för att vara höst. För att vara vinter. Höst. Var bor du egentligen? Nu säger jag ut en lör och lyssnar inte på ditt skitsnack längre. Ja. Så. Är luren ute eller? Ja. Liran lurar nu. Nu ska vi fånga en pingvin. Här spelade jag min första Pokémon-video också. Jag satt bakom staketet där och skämdes. Men vet du vad uppgift? Nej. Hur mycket folk det var då? Det var skitmycket folk. Det var som att det var en konsert, du vet. Ja, det är ballt. Det var good times, sa det. Ja. Jämför det med det är så svunna. Åh, jävlar, högt upp här ner. Fan. Jag vet inte vilka grejer när de sätter bort ens. Han kuttar väl allt som går att kutta säkert. Det där är väldigt satisfying att kolla på. Är det en stor bit han tar ner eller? Filma mig för fan inte. Det bara går och springer och snor hans väska när han är uppe. Han får ångest och bara... Ja. Du kan ju gå. Ja, jag går. Nej, nu flydde den pingvinen. Gud hjälpe mig. Det känns så fucking farligt alltså. Nej, det blir ingenting med den pingvinen. Han stack. Han vill inte vara med mig. Pingu Gitta. Så. Jag tror jag har lurat ner varenda lör här snart. Har du det? Nej. Jag ska bara ta den här. Woohoo! Kolla nu. Det blir inte shiny. Nej, det är typiskt. Nej, CP10 du vet. Det är bara svänga. Det kunde inte varit sämre. Ska vi prata lite om Betty Bland? Ska vi det? Nej, nu går vi. Ska vi verkligen? Nej, det ska vi inte. Betty Bland. Vad är det här för lite rackare? Bellum? Belzebub? Beldum heter den. Ser du fram emot jul då? Ja. Ja. Nej, jag ser fram emot jul. Ja. Jag har det här igen. Jag tror vi var här när vi var där borta. Fan, vi går ju vilse i den här trädgården. Ja, jag ser det.
Ska du svänga vänster eller? Nej. Vilken bänk. Vi går runt nu och tar alla pokestopp. Håll in den bänken nu. Ha? Håll in den bänken. Vilken det vet du vad vi kallar den för? Bälte. Ljugabänk. Va? Nej. Jag ljög. Vänta. Vet du vad vi kallar de här bänkarna för? En ljugabänk. Jaha. Det ser ut som en ljug. Jag satt och ljög på den. Det ser ut som ett barn när du sitter på den. Jag satt och ljög så det blev en ljugabänk. Fattar du? Jag tror att Truls på park hade uppskattat det skämtet. Du gjorde inte det. Nu går vi. Ja, men jag är inte Truls. För jag är 2 meter för kort. Man vet att det börjar bli kallt. När ens kasttumme börjar gå i slow motion så här. Den hackar fram istället. Ja, det är inte bra. Hittar något som har intresse. Alltså, vi har ju skaffat en ny Pokémon idag. Jag tycker att det är ganska bra ändå. Ja, det är ju... Det går långsamt här nu. Här är mysigt att fika på sommaren. Där i hörnet finns det jättebra plats. Det säger du varje gång vi är här. Ja, det är lite som din kompis med knäskålen. Med hälsenan? Ja. Ja, vad vet du om det? Vänta, här är... På tal om knä, hur är det med ditt knä? Nja. Vet du vad jag fick höra? Berätta. Jag pratade med henne, han bara... Har du spelat bandy kanske? Innebandy? Jag bara... Ja. Ja. Jag kunde ju räkna ut med en penna och min röv att det var bandy som var problemet. Och... Så han är. Ja, det var Magnus som sa det. Oh. Så att han bara, allting i sidled. Du är för gammal. Det är inte bra. Du går från att inte träna på 10 år till att spela bandy en dag. Det är klart att var det all... efter bandy den där? Ja. Idiot. Det hade jag också kunnat räkna ut. Ja, det var inte bra. Och så går vi vidare. Nu har jag snart lurat ner hela varenda ställe här i Slottsskogen. Eller jag menar i trädgårdsföreningen. Alla göteborgare bara sa han Slottsskogen. Ja, du har sagt Slottsskogen 3 gånger nu. Det är skymf. Det räcker. Det är 2 olika saker. Trädgården är så här, något annat växter och planterar och sånt där. Slottsskogen är bara kräk. Bara. Där hittar vi ju kanidekops. Ja. Den vloggen var en av de bästa tror jag. Ja. Men jag har hört att när det kommer på mig. Jävlar man. Det är gott du. Det är bajs. Nej. 789. Förhoppningsvis kommer 2 nya IV-volt. Det kommer. Nej! Hur fan kan han hoppa? Nej! Han puffa. Fan kommer en varv och dö. Pikachu! Sluta nu. Vi skulle kunna purify den här rackaren. Det kostar 3000. Det kostar bara 3 godisar. Vi gör det, vi purifierar han. Nu gör vi det. Jag är med. Vi kör lite YOLO bara. Vi bara, go with the flow. Ja, jag känner en drop också. You have purified Porygon. Han vart 1139 CP och vad fick han för... Nej, han blev riktigt dålig. Det börjar regna på riktigt nu. Ja, vi slänger den. Vet du vad vi gör med den Pokémon? Ja, släng den. Vi transferar han direkt. Ja. Så. Mannen! You have found a mysterious component stod det. Och nu, gott folk! Nu har jag ett 2 centimeters ägg att klicka här. Oh. Woo! Det blev en snivlig. Eller en snivlig menar jag. Ja. Det sjuka här är att jag har inte volven på den här, men den här blir bra! Den här sparar vi, så. Nej, nu glömde jag spara den. Kolla här. You found a mysterious component. Så ja. Då collectar vi den här rackaren. Absolut. Absolut. Det är väldigt kallt och rått nu. Ska vi gå och kolla för att klockan är klar? Det tycker jag vi ska göra. Och tacka för oss idag. Det tycker jag vi ska göra också. Det börjar regna, det var inte meningen att det skulle börja regna idag. Nej. Du sa att du skulle snacka med vädersnubbarna idag. Ja, men jag gjorde det. Det sa Malin. Jag ska lägga på en sista lör här. Ja. Låt folk, om ni ser den här videon inom 15 minuter. Så är det en massa lörs i trädgårdsföreningen. Ja, kom. Nu stängde jag av inspelningen här. Förlåt. My God!